The workshop is, I showed some of my work, but it was more not so much look at my work, but more practically how the pictures were done and trying to help the photographers understand how the pictures were done, how I did them. Jag har haft en hel del som precis har avslutat sin utbildning, sin masters på en konstskola i England eller vad det är i Tyskland, och sen står inför i startgruppen då, att heta en gallerist eller börja göra, sälja sin konst. Och färg dominerar nu mest, tycker jag. Kanske jag har sett ett svartvitt jobb hittills. Vissa år har det varit annorlunda. Jag tror man ser mycket, mycket mer svart tidigare, men det är färg som gäller nu, verkar det som.